Hallå, hallå! Och välkomna till en ny video på min kanal. En snabb video igen. Vi går in på kasinot bara för att. Ska vi se här, jag tänkte att jag skulle köpa en ny bil. En ny pil. Och den kan jag inte spinna på än. Throwing a party at your penthouse? Speak with guest services and the evidence from last night's debauchery will be cleaned right away. Ska vi se här, vi kan spinna på hjulet. Nej, det kunde jag inte. Men istället ska vi gå in här. Och så går vi in här. Det är lustigt att det är bara två scener som var fysiskt, så jag skitsaksamma. Vi ska köpa Volvo! Vill du ha den i grön? Vill du ha den i vit? Vit är ju så här klassisk Volvo. Vi tar en vit. Vi tar den i... den. Vad är detta för bil här? Är det den? Vad är det nu? Ah, ja, vi tog samma. Oj, ursäkta mig. Vi drar ner till mitt kontor. Spring. Släpp hästarna fria. Vi tar den. Ska vi se vad man kan göra med den Volvon? Antar inte att den kommer vara så snabb. Även man kan göra Volvo jävligt snabba. Hej. Ja, vi tar den här jävligt och länge som vi körde denna. Oj. Och så ser vi kan göra med den. Han borde komma där som helst också. Jag har ingen aning. Men det är ändå Volvo. Kom igen då. Fan vad detta är äckligt. Jag kan inte med det. Bort med det. Nebula turbo med, okej. Okay. Nej, det var äckligt. Kom igen då, flytta på er. Coolt. Det här går inte bra. Någonstans. Jag fick lite pengar där, ja, det var bra. Två. Nu ska vi se. Var den? Där har vi den. Oj, jag har köpt mer bilar. Jag har två till här. Okej. Okay. De får vi ta en annan gång. Kolla här! Volvo! Låter den som en Volvo? Det är driftingbil. Ja, det är det.
Vad dyr var den med. Alldeles för dyr, alltså det bara kostat... vad ska jag säga? Jag tycker max 100 000 i det här spelet. Okej, okay, vi får se om vi kan pimpa den då. What were you looking for? Hello. Anything it's me. I can do? Anything at all? Armor, yes. Rather safe than brakes, sorry, I guess. Yes. Turbo, ja, det tror jag redan fanns, men det får vi ha då. Ja. Windows, så. Suspension, givetvis, så. Här vill jag... Va? If you can think it, I can do it. Varför? Jag tog den då. Ja, det var fruktansvärt fult. Då tar vi den. Ja, skitsamma. Spoiler. Ja, jag menar, det ska vara en gammal klassisk... Ja. Nej. Making decisions is stressful. Ja. Det blir några hörl där också. Jag vet fan varför. Jag har inte tagit den istället. Ja, det var bara 17 000 i slunggrunden där. Roof. The roof. The roof is on fire. Nej, ska vi inte ha. Roof cage, ja. Not a bad job. Plate, jajamän. Här har vi det. Här kan vi börja uppåt igen här. Engines jag med. Så. Brakes hade vi. Ja, det är bumpers. Nej, vi ska inte ha såna lampor. Vi ska ha... Åh, vad han vill synas att ni inte hade gjort lamporna uppåt. Eller raka lampor. Det hade varit som en mer LED-ramp med de gamla lamporna. Det är ju mer vad det var. Ja, det ens jag. No rush at all. Ja, så var det. Utblåset. Är det här? Fenders. Nej. Grill. Det var inte snyggt. Det var inte heller snyggt. Ja, vi tar stock. Wood. How many cars you got in this garage? Så många, så har ju ofta det. Nej. Det var inte snyggt något dåligt. Sen, då är livery. Nu börjar det. Turbo. Nej, det var inte snyggt. Nej. Ja, kanske.
Nej. Nej. Whatever you desire. Ah, det var tråkigt. Antingen den. Jag tar den. Jag tror jag tar med den faktiskt. Så. Nej, nu ska jag måla om den till att börja med. Aha, louvers. Ja, men det kan vi ta. Life is hard when you can have anything. Nu är det... Här är Madrigals med. Ja, men de ska vara stock. Det är inte vad någon annan färg. Nej! Jag tycker fylla till den. Där. Primary color. Du tar den ljusblåa Volvon. Den var ju så populär. Den, nej. Den! Det var ju gamla klassiska Volvon Light Blue. Typ. Finns det någon annan som är lik? Den med kanske. Mina Blue. Jag vet, jag älskar ju det här med att göra Sverige. Låt oss göra det. Jag tar Blue. Girl is looking good. Det blir det med Secondary Classic. Då får den ju vara Yellow. Men jag tar den Blue med. Ja! Det var ju bra sån color. Jajamän. Jajamän. To match the driver. Ändå, den får vi ha. Vi ska ha en Sverigebil. Det måste vi ju ha. Så, då ska vi ha lights color. Oj. Yellow, har vi då? Do you need a drink? Bubbles or something? Och är det Wilson kvar? Jag kan börja med att göra dem skottsäkra. Those things are almost indestructible. Detta, om ni inte visste det, så är detta en gammal klassisk. Alla hade, detta är ju typ som Hockenheim-fällningarna som heter. Väldigt gammal klassisk. Många som hade det på sina Volvos. No rush at all. Men jag vill ju ha... Jag kan måla dem, och det är det de jag får ta. Så, och så gör vi dem. Yellow! Race gör det, hur det blir för att passa in med... Ja. Fan, han blir ju rätt snygg ändå till slut. Och så är det Tire Smoke. Vi kör den. White eller black. White, black. Nej, vi kör white. How many cars you got in this garage again? Så. Vi går ut och testar den igen. Men den blir faktiskt hyfsat snygg. Det får jag säga. Det är en Sverigebil. Snygga så det, ja, det har gjort så bra. Du kunde ha haft helt svart där bak. Det hade man förr på Volvo-bilarna. Sån svart för solen där. Men nej, vi tror ju den där. Exit to ground. Detta är min showbil. Ja, det är omöjligt att köra. Det är en driftbil. Hey, it's LJT. Åh jävlar. Vad svår det var att köra. Du vet, den släpper mig en gång. Det här ska bli min nya. Mm.
Jag släpper med en gång har man. Ja, jag kan säga så här. Ska ni tävla så ska ni inte köpa den här. Vill ha en Volvo? Köp den. Men ni får inte köpa min Sverigebil. Ja, patent på denna. Ja, vilken garage. Ja, får jag sätta den i garage 2 med så länge. Den är i bakhjulsdrift, det är därför den är så. Kan vi köra på med först? Ja, det kunde vi. Nej, det här var coolt. Kul att det kom en Sverigebil också. Eller en Volvo. Det är bara Saaben som fattas. Saab borde de ändå kunna slänga in tycker jag. De har ju gjort mycket. En gammal Saab 900 har ju varit uppräckt. Ja, där har ni den. Så får det bli. Så att jag tackar ju för mig. Och så hörs vi en livestream kanske snart. Eller någonting annat. Vi får se. Eller blir det en ny GTA-film. Vi hörs i alla fall. Ha det gott på er. Hej hej.